Ja då! Så gött är det! Yes, yes, yes. Du står här med Anton och Sigrid som just har gått vidare till final i Let's Dance 2012. Hur känns det, Anton? Det känns jättebra. Jag är otroligt stolt och nöjd att jag får dansa med dig för det första och att man har tagit sig så här långt. Så att, det finns inte ord för hur glad man är just nu. Sen möter man Molly och Kalle. Det är ju fantastiskt par man kan möta också. Så det är skitcoolt. Hur mycket tänker du redan nu på finalen? Ja, vi börjar väl träna imorgon så det vill börja tänka direkt för fan. Mm-hmm. Så att, ja, vi börjar tänka på träning nu direkt. Hur mycket kommer ni träna? Ja, det är ju, vad är det, 3 danser. Mm. Ganska bra om man börjar träna fort. Och det blir väl imorgon vi börjar direkt. Ja, absolut. Vad känner du, Sigrid? Tror du att Anton skulle klara att ta sig så här långt? Nej, alltså... det är bra, säg fan, vad ärlig nu liksom. Jag måste faktiskt säga att jag inte håller med juryn när de säger att du inte har gjort en stor utveckling. För Anton har gjort en helt fantastisk utveckling. Mm. Och det är alltid svårt att veta hur långt man ska gå med någon. Men att få stå här i finalen med dig, Anton, och när man tittar tillbaka på de programmen som du har gjort och sett vad du har presterat, så jag är så stolt och du är så fantastiskt grym. Ja, och tack. Nu kör vi liksom. Ja, fan, bara se fram emot den här finalen alltså. Uff, kommer bli kul. Hur firar ni ikväll? Ja, jag ska inte åka bil hem idag så att jag får äntligen pusta ut och bara gå ut lite med mina vänner och bara liksom softa. Jag får kanske sova lite imorgon kanske, eventuellt. Innan vi börjar liksom. Ja. Det här berömda låret som du pratade om innan, hur känns det? Det berömda? Låret. Höftböjarmuskeln, ja, som du lärde mig. Låret, jag bara, vad fan, hur det känns eller? Ja, det känns väl, kanske gör ont imorgon tror jag, när det är lite stelt. Det kan det nog vara. Så att, men när vi körde dansen så var det lite så att man bara körde liksom. Så att, det är skitsamma, bara köra.